Fick en kille, okej. Okay. Gör vi med han då? Döda. Kom nu. Nu. Utan. Kör mig, han är toxic ass. Jag ser han. Döda han, döda han, döda han. Han dog. Är han? Jag vet inte om jag, han blir stenad. Nej, det här, husvagnen, husvagnen, husvagnen framför oss. Han är. Döda. GP. Okej. Han har tagit 600. Jag springer så du vet, jag skiter han där nere. Nej, jag stannar precis när du tar han. Så, jag sköt han igång, kommer spring. Han dog. De är så fina, de är så fina. Doan. Ja, nästan. Vad gör du? Han retarar sig, ja. Hoppa in i bilen, dra bara, hoppa in och dra. Hoppa in och dra. Han är ingen hel. Åh fy fan vad hemma. Vänster, han knockade honom. Så vinner jag, ja, bra. Så vinner jag gamet också. Det är många kills. 1-20 någonstans, 1-20. Där. Akta bilen, ta bilen. Bra. Där. Kan du röra sig där? Kan lockas. Bra. Alla döda. Där är typ. Bra. Nice. Vi går framåt igen. Kanske jag har där. Han tar först igen, bra. Yes! GG boys. 7 kills. GG. Yeah. Ja, det följde vi. Jag droppade ett lätt i skott. Vad kan kille? Jag tycker vi får dra oss nästan alltså. Nu är jag faktiskt stanna här och döda dem. Jag kommer dö. Jag har bara 3 skott kvar. Håll en kille, Southwest 240. Jävlar. Jag har skött en mycket jugga. Du står en bakom en sten. Okej, döda en kille. West där, där är han, där hamnade han nere. Vet du, han slösade lite skott där på folk. Ah, nej, han var inte där. Nej. Han dog. Beach go, beach go. Den killen vi oss, den killen. Killen lallar. Det är lite vidare här inne. Han shot dem. Ah, fuck, den killen som... Var? Han är i zonen. Han är i zonen. Han är i zonen. Där, måste kolla mappen. Kan du nejda in här eller? Nej, han är inte i zonen. Men då. Jag vet inte hans två sista. Jag vet inte hans två sista. Jag dödar en som ligger ner. Och en är bakom den här stenen här framme, tror jag. Det är tre kvar, by the way. Jag menar, det är en kille där inne och en där borta. Det är två pers. Gå inte in där, för han siktar med shotgun mot dig. Mm, jag vet. Men var? En bakom stenen. Tunnar bakom. Jag dödar han, där inne. Jag har ingen gammal. Det är bara kvar. Där, hoppa upp där. Jag måste hila. Vänta, jag har ingen tid. Nej, men... Hopp. Disgusting piece of shit. Men gör du skönt det? You're ugly as well, dude. Inte första hit. Han kommer ut. Han går ut. Han efter den här bakten. Varför ruschar han då? Sämsta jag kunde göra. Fem... Han är ju här. Var är det här? Jag ser han. Oj, han har sprängt runt. Han sprang in i min granat. Ja, jag fick han. Grossan är aldrig ett vapen som har skit. Utan. Mm. Jag ska vi in i en bil? Ställ bilen i garage. Jag ska bara köra på en sista knap. Ja. Sista killen. Fan, vad tiltande. Wow. Jag är pickad. Jag är på andra sidan. De rushar mot. Bra. Död. Bra. Sist var det 40 i sista cirkeln typ. Där är ju carepacketet.
Det är en där nere. Ja, jag kör på någon. Den här också, tror jag. Jag kör. Bra, bra. Sweden. Oj. Help. Han var i det här huset. Det var bara direkt in. Springer. Han gör han. Hjälp. Kom snabbt in. Bra. Den var han här. Aj. Här borta, där vi kom från. Det sköt den ovanifrån, jag vet. Aj, fan. Oj. Fitt spel. Lack. Gå bort, mästa. Gå mästa om huset. Gå mästa här. På dit. Ja, fitt. Gå ner. Kulla. Paul Vammo. Gå vänster. Okay. Nej, Nick, vänster. Jag låg, dan. Bra. Åh, oh, mitt HP. Oj. Ja, gubbi. Gubbi. Där är jag. Alltså, fy fan. Alltså, fy fan.